Hej på er och välkomna till en ny spökjakt. Ikväll befinner vi oss i Nykarleby på Kuddnäs faktiskt. Och som ni ser i bakgrunden en vacker målning av Zacharias Topelius. Och det här huset är faktiskt hans barndomshem. Det var här han föddes och växte upp under sina tidigare år. Och ni som känner till Zacharias Topelius, så han är ju känd som en sagofarbror och historiker och jobbade även som journalist under sin verksamma tid. Ikväll och i natt kommer vi att få befinna oss här inne i det här vackra huset för att se om vi hittar spår av energier som eventuellt huserar här ännu. Det här huset har ju flyttats hit. Det har tidigare stått på en annan plats, men man flyttade hit huset någon gång under 1800-talet. Och flera olika personer har ju bott i det här huset, så det är ju inte bara Topelius som har bott här. Och det har även fungerat som fattighus under en period. Ja, det sägs också att det ska finnas en man som har tragiskt nog hängt sig uppe på övervåningen, så man kan ju undra om energin kring en sådan händelse eventuellt lämnat spår i byggnaden. Ja, precis. Och då stod väl huset på den andra platsen. Exakt. Och det sades att huset var så hemsökt efter den här tragiska händelsen, så man valde att flytta det för att se om någonting skulle ändras. Det som man har upplevt här i huset är att man har hört steg i trappan. Man har också hört att pianot har börjat spela av sig själv. Och lampor har plötsligt varit tända fast personer har varit helt säkra på att de släckt när de gått härifrån. Ja, som ni ser intill oss, pianot som folk vittnar om att de har hört och spelar av sig själv, eller åtminstone låter någon klinkande ton då och då. Den här gungstolen intill ser ju också väldigt, ska vi kalla det hemsökt ut. Väldigt intressant föremål att utreda under kvällen och natten. Många av de här föremålen i huset så har ju tillhört familjen Topelius, medan Zacharias Topelius bodde här tillsammans med sin familj under hans barndomsår. Så man kan ju tänka sig att det kanske finns energiminnen kopplade till något av föremålen också. Ja. Byggnaden är restaurerad under perioder och man har försökt bibehålla så som interiören sett ut under första hälften av 1800-talet. Ja, alltså det är ju verkligen en fascinerande byggnad, och den här gården eller själva platsen eller marken så har väl anor ända tillbaka till 1600-talet. Så det är både väldigt intressant att undersöka själva byggnaden, men också eftersom marken har använts till något annat tidigare. Så jag tänker att ni kanske inledningsvis vill veta lite mer om platsens historia och vad man har upplevt här. Så tänker jag att vi kör igång med en inledande session direkt. Vita husets historia så börjar egentligen då på en annan plats än här, för att det här Vita huset har blivit flyttat hit. Och där det här huset stod tidigare, lite längre norrut mot Jakobstad i Sundby. Så det här huset var då en länsmans hus. Och den här länsmannen sägs då ha förkortat sitt eget liv här uppe på vinden. Det finns inte mycket mera detaljer än så om hans död. Men det är någonting som då har förföljt det här huset på så sätt att man var mer vidskeplig på 1800-talet, 1700-talet när det här huset byggdes. Så man trodde att om man flyttar på huset så skulle hans spöke, hans ande inte följa med, att då skulle man slippa den. Så då var det den här kronofogdemannen Karl Basilier som bestämde sig då för att flytta det här huset till en annan plats och bygga upp det igen. Och vi snabbspolar lite, så nu hoppar vi tillbaka till 1600-talet. Och det är de första tecknen som man har på att här fanns någon bebyggelse och någon som bodde här på hemmanet helt enkelt. Och då var det ett litet småskaligt jordbruk helt enkelt. Det är det som man vet om 1600-talet.
Och sen så växte väl det här hemmanet lite i takt med att allting utvecklades och så. Och sen så på 1800-talet så började en man flytta hit lite byggnader och tänkte att han skulle bygga upp sitt liv här på Kuddnäs. Han hette då Carl Basilier och han lät flytta hit det här stora vita huset och några av de här andra byggnaderna som fanns här. Men den här Carl så han förföljdes av lite otur och gick sen i konkurs. Och då på hösten, nästan vintern 1813 så köpte provinsialläkare Zacharias Topelius den äldre och hans fru köpte då den här gården helt enkelt. Och så började de bygga upp hela gården. Så från att ha gått från ett litet minijordbruk så byggde de upp det till ett stort mönsterjordbruk och pappan hade också sin läkarmottagning här på gården helt enkelt. Men efter det så hann ännu 2 andra familjer bo här och så. Och sen på slutet av 1800-talet, början av 1900-talet så var det här också fattiggård. Sen då på 1934 så blev det museum. Så från 34 tills idag så har det varit museum här. Museum för Zacharias Topelius barndomshem helt enkelt. Till exempel när man ska stänga museet för kvällen och fara hem så kan det låta som att någon trycker på de här tangenterna på piano. Det låter som att någon skulle gå på vinden, om det sen är då steg eller inte, att det knarrar i gamla träplankor får man sen avgöra själv vad man tror på eller inte. Men själv har jag nog inte varit med om allt för många saker, tack och lov. Sen vad andra här i bygden och nejden runt omkring har sett och hört, det vet jag inte så mycket om. Men det är nog en sån där plats där man kan känna olika saker och sådär. Och för min del oftast bara positiva, trevliga saker. Men just att kommer man hit på kvällar eller sådär så det är klart att det är lite, man kanske tittar över axeln en sväng eller två när man går omkring här. Så där, nu befinner vi oss i köket. Det som en gång har fungerat som kök här i det här huset. Och som ni ser, det är inte så stora rum och belysningen är också lite svag i huset. Så vi har en extra lampa med oss faktiskt för att ni ska se lite tydligare vad som händer och sker runt om oss ikväll. Jag tänker att vi inleder med en intressant session och ser om vi kan återskapa den här intelligenta kommunikationen som vi upplevde en liten stund när vi besökte platsen senast. Vi var faktiskt här redan en vecka ungefär innan vi gjorde den här spökjakten och skulle göra spökjakten. Men av någon anledning så visade det sig att hela huset var strömlöst och väldigt mörkt. Så vi valde att skjuta upp tillfället och göra det en annan gång. Men innan vi packade bilen och begav oss hem den kvällen så testade vi faktiskt några verktyg i köket eller mellan köket och det som en gång har fungerat som matsal. Vi var ju ganska nyfikna redan då på vad huset hade att erbjuda. Och huset var som sagt mörkt och nedsläckt, men vi fick faktiskt otroligt intressant kommunikation ganska snabbt och väldigt intelligenta svar, och det kändes som att det eventuellt var en kvinnlig energi som inte riktigt tyckte om Sandra. PMB:n gick igång när Sandra kom in i köket och tystnade när hon gick därifrån, och vi fick också indikationer på att det var den här energin som hade lite trixat med elektriciteten till den dagen vi skulle komma dit. Så otroligt intressant. Men ja. Ja, men precis.
Jag tänker jag ska gå och lägga igång lite verktyg nu till att börja med. Vi har ju skaffat rörelsedetektorer, så 2 sådana tror jag att jag ska gå och placera ut i någon dörröppning till att börja med. Så ser vi ju om någonting fysiskt vill röra sig mellan de här rummen. Går jag in till nästa rum. Jag ska se, jag tror jag ställer en ännu längre bort också. I öppningen till det här rummet. Jag ska ta och klicka igång den. Nu låter den väldigt hårt. Så där kommer den då alltså att låta om någonting passerar här. Jag kan ju faktiskt demonstrera en gång nu när jag går förbi. Så där låter den alltså när någonting passerar. Jag ska också lägga en i den här dörröppningen närmare oss. Det är ju väldigt högt ljud på de här. Så vi kommer ju verkligen att höra om någon går förbi. Sådär. Här har vi då ställt PMB:n och PRS:en så lika som möjligt som förra gången vi var här en stund och fick kontakt. Ja, så som sagt, vi ska försöka återskapa situationen och se om energin som vi hade kontakt med den gången vill kommunicera på samma sätt. Så du kan ju knäppa igång dem där. Nu kommer den att kalibrera. Sådär. Och PRS:en lägger jag också igång. Så energin som befann sig här och kommunicerade med oss tidigare, vill du på något sätt visa din närvaro ikväll igen? Har vi någon här med oss? Du som ville prata med oss tidigare, förra gången vi var här, kom in hit till oss. Vi vill jättegärna veta om du är här ikväll. Ställ dig framför den där PMB:n, den där speldosan som du gjorde förra gången också. Känner du igen oss? Jag tänker att det eventuellt kan ta lite tid för energin att bekanta sig med oss och vårt sökande. Men om vi testar att fråga igen om det var du som påverkade strömmen här i huset. Var det du som fick elen att sluta fungera här? Kan du få den att spela igen om du påverkade strömmen? Vi placerade ju ut en del verktyg och riktade in dem mot matsalen och vi försökte kommunicera under en ganska lång stund och ställde lite olika frågor. Men vi fick faktiskt ingen respons just då så vi valde att röra oss vidare in i huset. Vi ska fortsätta med en session inne i det här rummet där det här omtalade pianot står, alltså pianot som man har hört spela av sig själv. Och jag tänker att jag direkt lägger igång en flux här. Så där, nu kommer den att kalibrera. Vi har en PRS i gungstolen, lite EMF-mätare omkring här. Ska jag backa undan från fluxen. Jag ska också lägga igång en PMB in till det här rummet bredvid. Det kan ju hända att du råkar påverka fluxen när du går förbi. Ja, det gjorde det var jag.
Jag borde ha startat PMB innan jag startade den där. Men vi ska låta den kalibrera också. Och låta fluxen gå tillbaka till normalläge. Jag sitter med en EMF i handen också. Ifall det sker någonting på den. Jag kan hålla den så här. Så syns jag i den här kameran. Jag tänker också att vi lägger en rörelsedetektor i det här rummet. Som är väldigt nära vindstrappan. Vindstrappan är ju här. I den här ena dörren till vänster. Hello, welcome. Sådär. Nu är det aktivitet på PMB:n. Jag kan ta kameran. Har vi någon här? Vem gick där precis? Alltså det var jättekort. Det var en kort signal på PMB. Jag hörde den jag också. Riktigt kort bara. Triggas du av att vi sätter rörelsedeckare? Vi försöker fånga din rörelsenärvaro i det här huset på alla sätt vi kan. Är det den här kvinnan som vi tror att vi fick kontakt med förra gången? Kan du få den att spela i så fall? Eller vill du visa dig på fluxen, den här apparaten som blinkar blått på pianot? Du kan påverka den där och få den att lysa antingen grönt eller rött för ja eller nej. Om du går till grönt vet vi att du svarar ja eller rött för nej. Visa oss var du är. Vi har utplacerat lite olika verktyg. Försök rör i något av dem. De är helt ofarliga. Eller kom gående från något av de här rummen, från entrén eller det här rummet intill, så kanske du fångas på P eller på EMFen här i min hand. Grönt på fluxen. Tack för den. Intressant. Ska vi tolka det som att du befinner dig där intill pianot, eller menar du att du vill visa dig på något av de här verktygen? Oj, nej, PMB:n. PMB:n. Intressant. Du vill alltså visa dig. Du har mjuknat lite. Kanske du har förstått att de här verktygen är helt ofarliga. Kan du göra det igen? Kom gående genom det här rummet. Vem är du? Vi vill ingenting illa. Vi vill bara prata med er ikväll. Ni får jättegärna komma in hit och prata med oss. Ni får berätta vad ni vill för oss ikväll. Ni har en chans att göra er hörda. Så kom in hit till oss. Kommunicera med oss. Många av de här gamla möblemangen som finns i det här huset är avgränsade med band och staket för att man inte ska komma åt dem allt för mycket. Ja, så precis. vi ska försöka att inte påverka möblemangen. Nej, vi ska vara extra försiktiga. Det är lite begränsat med utrymme för var vi placerar vår utrustning och våra kameror för att inte komma åt de här gamla möblemangen i misstag. Vill du visa dig igen? Vill du berätta någonting om det här huset? Om något av möblemangen? Okej. Igen. PMB:n. Då vi pratar om möblemangen. Vill du berätta någonting? Har något av de här möblemangen tillhört dig? Har du ägt något av de här föremålen eller de här möblerna? Ja,
Intressant. Tack för ditt svar. Kan du komma fram och påverka fluxen igen, den här som blinkar blått som står på flygeln? Kan du ge oss en grön signal om du ställer dig vid klaviaturen, eller en röd om du ställer dig längre mot gungstolen? Klarar du av att ställa dig framför pianot? Okej. PMB igen. PMB, nu ska vi tolka det där. Oj, nu blev det intensivt Oj. mitt i allt. Är du den här samma personen som vi fick kontakt med på PMB:n och PRS:en senast? Var det dig vi pratade med? Menar du att du befinner dig i det där rummet som har, tror jag, fungerat som matsal? Är det där du befinner dig? Kan du sätta dig i gungstolen? Är det en kvinna vi pratar med? Eller är du en man? Eller ett barn? Eller vill du inte ge ut din identitet? Jag tror att jag ska klicka igång en öppen spiritbox. Ja, då tar jag kameran i handen under tiden. Så om du vill göra dig hörd så får du jättegärna säga någonting åt oss högt och tydligt så kanske vi hör dig. Berätta någonting för oss som du vill att vi ska veta. Är du här nära gungstolen eller pianot? Eller är du inne i det där rummet? Har du någonting du vill berätta om den här platsen? Är det okej om jag kommer in till det här rummet? Nu kommer rörelsedetektorn att gå igång. Ja. Är du här inne? Finns det någon i det här rummet med mig? Nu kommer jag här igen. Alltså inte ett ord på spiritboxen. Inte ett enda ord, nej. Alltså det var verkligen helt tyst på den. Nu ska du akta så du inte kommer åt fluxen i Alltså, misstag. ja, det är lite trångt här så man får trixa lite Ja. och försöka slinka igenom den här gången. Ja, håller du med oss? Är det lite begränsat med utrymme mellan de här gamla möblemangen? Vill du bekräfta? Så du är alltså kvar här. Nu kommer jag att gå förbi här
Ska se om jag lyckas undvika att påverka fluxen. Vill du att vi byter rum? Ska vi gå någon annanstans i det här huset? Vågar du få den att spela nu när jag är så här nära? Vågar du visa dig på något sätt? Du får jättegärna gå runt i rummet om du vill. Nu var det jag. Jag ska komma tillbaka hit. Ja, det är lite svårt att placera ut verktyg. Ja, på ett logiskt sätt. Men vi gör vad vi kan. Är du kopplad till något föremål? Oj, Okej. Jag tänkte fråga om du är kopplad till det här stora porträttet av Sakarias. nej, kanske inte det. Eller är du extra förtjust i något av serviserna inne i matsalen? Det står ju glasvitriner med gamla fina serviser uppradade. Är du extra mån om dem? Oj, Det är man kanske. Tack för dina svar. Det känns ju som att din kvinnliga energi rår om liksom de husliga föremål som finns kvar i det här huset. har vi fått fram att det är en kvinna? Jag antar teorin om det. Oj, Grönt på grönt! den. Ja, det är alltså en kvinna. Du bekräftar. Tack för det där. Jätteintressant. Nu börjar det plötsligt kännas aningen mer intelligent igen. Ja, det blev lite mer aktivitet. Det känns som att det är en och samma energi vi har kontakt med även nu som gången vi var här innan och skulle göra en paranormal utredning. Känner du igen oss? Det känns som att du har mjuknat lite. Är det okej att vi är här ikväll? Eller som vi frågade senast. Är du lite arg på oss? Stör vi dig? Vill du att vi åker hem? Vi vill som sagt inget illa utan vi vill bara kommunicera med dig, så hoppas att det är okej att vi besöker den här platsen. Ska vi testa gå in till något av de här Ja, rummen jag tänker intill? att vi kan i alla fall testa det här blå rummet in till entrén där Sakarias Topelius den äldre, alltså pappan, läkaren, höll hus. Han hade mottagning i det där rummet om jag har förstått det rätt. Så vi kan ju försöka leta lite där också, se om vi triggar någon form av energi. Ingenting på EMF-en. Nej! Rött på den. Hur ska vi tolka det där? Vill du inte att vi kommer in till mottagningsrummet? Kan du bekräfta på PMB:n? Vill du inte att vi undersöker mottagningen? Plötsligt väldigt mycket kallare tycker jag. Okej. Det är ju ett svalt hus men det är ändå på en påtaglig grundvärme här, men plötsligt blir jag väldigt kall. Väldigt kall. Oj. Är du framme och påverkar Jonas? Är det dig han känner av? Är det du som avger den här kylan? Plötsligt känns det som att jag nästan sitter utomhus i vinterkyla. Alltså det
Den här känslan var jag inte riktigt beredd på. Jag ryser, fryser och är riktigt kall om händerna. Påverkar du mig på något sätt? Kan du ge indikationer? Annars kommer jag in till den här läkarmottagningen. Kall om näsan blir jag också. Nu känner jag. Riktigt kall. Oj. Vad märkligt, men inget påtagligt kölddrag här heller mellan rummen. PMBn. Okej. Är det du som Jonas känner av? Okej, tack. Ganska ihärdigt på PMBn. Intressant att indikationer ändå kommer om ett litet tag efter att man frågar. Men man blir ju fortfarande sugen på att förflytta sig in i mottagningen och ser om det kan trigga mer på något sätt. Ja, men det tror jag att vi gör. Vi Det gör testar. vi. Följer du med oss dit? Kom jättegärna med oss till nästa rum. Så kan vi fortsätta kommunicera med dig där. Ja, men vi går in dit och så testar vi lite verktyg där också. Det gör vi. Så där, jag har satt mig på min pall inne i läkarmottagningen, det blå rummet här där det sägs att pappan Topelius hade sin läkarmottagning. Alltså det är väldigt intressanta föremål här. Ja. Och som jag redan konstaterade tidigare så kan man ju tänka sig att det finns energier kopplade till föremålen. Ja, eller rummen. I rummet, nästa rum som vi kan gå in i lite senare också, så finns en vagga som Zacharias Topelius har legat i som riktigt liten. Mm. Förstås många andra möbler också som härstammar från deras tid i huset. Vi kan ju testa fråga om någon vill göra sig hörd. Vi har också rörelsedäckare i trappuppgången. Mm. EMF på gungstolen och vid flygeln. Jag ska klicka igång en PRS här i den här gamla fåtöljen. Och också lägga på fluxen här. Och PMBn in till det här rummet. Så får du testa fråga lite om du vill nu. Ja. Nu kalibrerar den. Så där. Fluxen är väl klar alldeles strax. Så där. Vi väljer att stå och sitta på våra egna möbler den här gången för att det rekommenderas att man inte sitter i de här gamla möblemangen. Du som visade dig i stora salen, damen, kan du på något sätt indikera och ta dig in hit? Jag kan ju säga redan nu att det knakar lite i golvet ibland när jag går. Ja. Kan du komma in hit till oss? Eller gå fram till något verktyg på pianot eller gungstolen och ta tag i det. Vi har också en rörelsedäckare i det här rummet. Så om du går runt där så märker vi förhoppningsvis av det också. Mm.
Vi har också placerat försiktigt en PRS i den där gamla läderfåtöljen som sägs ha tillhört Sakarias far, som för övrigt också hette Sakarias. Sakarias Topelius den äldre, pappan, han var alltså provinsialläkare i Nykarleby med omnejd. Han hade nog ett ganska stort distrikt. Han var hemma från utanför Uleåborg från början, så i norra Finland. Och egentligen så hette släkten först Topelius med 2p. Men sen när man flyttade till svenskare trakter här så i något skede så strök man ett p i namnet och då blev det till Topelius. Den här pappan var intressant på många sätt. Han var lite före sin tid med vissa saker. Han förespråkade vaccinationer och han var på vaccinationsresor runt om i Finland och sådana saker. Och han odlade många medicinalörter i sin trädgård här på gården. Och han hade mycket att göra med sitt jobb som läkare. Men sen dessutom så tyckte han att en riktig man så skulle också ha liksom spaden i en hand. Så därför så drev han också ett jordbruk vid sidan om och intresserade sig för nymodigheter inom jordbruk och sånt. Så han var också en man av liksom, som höll på med mycket saker. Och han gav också ut ett par böcker och med sådana gamla runsånger och historier från riktigt förr i tiden och som påminner om till exempel det här Kalevala som Finlands nationalepos och så. Så han var också liksom intresserad av många olika saker, vilket sen smittade av sig på sonen helt enkelt. Men ännu i det här med hans läkaryrke så han tog alltså emot patienter här på Kuddnäs. Och det sägs så att i bagastugan så utförde han sina operationer. Därför att där hade man ett stort och stadigt bord och där var det förstås varmt. Så det säger man, och sen säger man att han just experimenterar med att odla vacciner i ladugården och så han liksom var före sin tid på många sätt och han var en intressant man han också. Nu igen infinner sig någon form av sträng kyla kring mig eller i mig. Jag blir otroligt kall. Så märkligt Ja. faktiskt. Medan vi flyttade vår utrustning så kände jag inget speciellt. Men nu igen. Det kommer ganska tydligt på. Det är riktigt så att man börjar nästan huttra i kroppen, i bröstet. Oj. Märkligt, så här sträng kyla brukar jag inte känna. Det här är någonting nytt för mig. Om vi testar att fråga lite kring det här fotografiet. Visst Är det ett en målning eller är det- fotografi? Eventuellt. Ja. Jag är lite osäker faktiskt. Kanske det är en målning. Har någon ur familjen Topelius stannat kvar i det här? Nej, på Fluxen. Eller i alla fall en indikation på höger sida om den där. Ska vi tolka det som ett nej kanske då? Jag vet inte. Ja, alltså vi har ju än så länge inga riktigt tydliga indikationer på att någon ur familjen Topelius befinner sig här med oss. Eventuellt den här kvinnan som håller till i matsalen och på något sätt försökte kommunicera med oss. Kan du bekräfta på något verktyg om du menade att ingen ur familjen Topelius är kvar här? Du får röra vid vilket verktyg du vill som vi placerat ut. Kan vi få höra en ton från flygeln? Folk vittnar om att de hör ljud från det där pianot. Kan du trycka på någon av tangenterna så att vi hör dig? Familjen Topelius lär ha varit väldigt
musikaliska, musikintresserade. Och det spelades och sjöngs en hel del i det här huset, om jag har förstått det rätt. Stämmer det? Finns det någon som är musikintresserad här? Är det kanske därför du visat dig så mycket på just PNB, för att den spelar en melodi? Vill du göra det igen? Nu blev det liksom Ja, lugnt igen. lugnt och tyst. Ja. Lugnet före stormen, kanske. Kan du göra ett ljud där du är just nu? Gör en hård duns eller knacka i väggen. Jag hör bara ljud utifrån för tillfället. Som sagt, vi har lite egen belysning med oss den här gången för att belysningen i huset är väldigt svag. Det går inte heller att släcka ner enbart vissa rum, utan hela husets belysning går på en och samma knapp. Så det är antingen av eller på som gäller. Jag tror att vi har en spiritbox här också. Ska vi testa en kort session för att se om någonting vill indikera här? Så vi kan ju säga åt alla energier i det här huset att kom in till oss. Gör dig hörd. Berätta vad du heter. Eller kanske varför du stannat kvar. Vill du sätta dig i den där fåtöljen? Kan du berätta någonting för oss på den här? Kom och ta tag i den. Skrik ut ditt namn i den här. Har du följt med huset hit när det flyttades? Väldigt fåordigt ännu Ja. på den här. Den här mannen som tragiskt nog tog sitt liv. Se, fluxen, rött. Okej. Kan du komma fram och säga vad du hette? Vad du heter? Eller vad du hette? Det jag höll på att säga, eller fråga, var om den här mannen som tragiskt nog tog sitt liv är kvar i det här huset. Känner du någon koppling till det här huset? Är det Topelius vagga som står i det här rummet? Jag läste någonstans på nätet att hans vagga borde finnas kvar här, så jag misstänker att det är just den vaggan. Det är nog den där. Men ja, väldigt lugnt här också inledningsvis. Ja. Ska vi testa förflytta oss in till den här kammaren? Ja. Till? Men det kan vi göra. Under kvällen så började vi ju uppleva ganska så här märkliga känslor. Vi kände oss båda väldigt dränerade, och det här tilltog också under kvällen och natten. Och vi blev kanske lite rent av ofokuserade. Det blev svårt att hitta fokus, för man kände sig så starkt påverkad av någonting.
Och det här är någonting som vi inte kanske upplever på alla ställen vi besöker, så det var en väldigt speciell känsla. Nu är vi inne i det här rummet bredvid och har placerat ut lite verktyg som jag ska ta och sätta igång också direkt. En flux på den där byrån. Och så tänkte vi testa teorin om någon följer efter oss in hit. Eller kanske befinner sig strax utanför. Så nu kalibrerar PMB:n. Har vi en PRS där också. Oj då. Har vi någon redan här? Kan du backa från den lite? Kan du backa? Kan du ställa dig undan? Backa från den. Ställ dig åt sidan. Ställ dig åt sidan. Kan du kliva till sidan? Se! PRSen också! Wow! Wow! Rör du dig här i dörröppningen? Se! Statiskt på PRSen. Intressant. Verkligen. Nu har vi ju Wow. faktiskt kontakt här. Spännande. Ihärdigt på PMB och väldigt tydligt på PRSen. Kan du få en ton i den där också? Kan du röra i den där antennen? Kan du gå fram till antennen och röra vid den? Den är helt ofarlig. Alltså någonting rör ju sig här framför. Kan du Vid. flytta din energi till fluxen? Apparaten som blinkar blått. Kan du flytta dig dit Kan du och flytta påverka? dig till den där som blinkar blått som står här på den här byrån? Jag hade tänkt ta en diktafonsession, men om PMB:n går igång så där ihärdigt så känns det... Vill du ställa dig åt sidan så kan vi göra... Du får prata i den här med mig om du vill. Den håller på ändå. Vi har ju faktiskt en REM-podd till som vi kan testa Ja, sätta igång. ska ta och knäppa igång den här. Tänker vi ställa den nära vaggan. Det blir ju lite reklam nu då för GhostTech, för vi har fått hem den här i ett tidigare samarbete, så vi har redan visat upp den. Så där, nu är den också kalibrerad, resetad. Så om någon energi vill röra sig i anslutning till den här vaggan, Jag tänker väldigt ihärdigt på PMB. jag ska lägga igång så den känner av temperaturförändringar också. Vad är det som påverkar PMB? Alltså jag tänker, ska vi testa placera den någon annanstans? Vi kan testa byta och se om... Eller vill du inte att vi byter plats? Kan du förflytta dig till den här andra REM-podden som står vid vaggan? Byt plats. Visa att du kan flytta dig. Vi märkte nyss att vi antagligen råkat klicka av den här handkameran i något skede, och jag tror nästan att vi råkat klicka av den innan det här med PRSen kom, innan vi fick statiskt på den.
Men jag hoppas att vi i alla fall har fått fångat indikationerna på kameran som står där, även om den är lite långt borta. Men vi har placerat PMB:n lite mer riktad hit mot det här möblemanget och tänkte testa lägga igång den igen. Så där, nu kommer den att kalibrera. Så om du är kvar här, Ja, intressant. Kan du igen komma fram till den här andra apparaten och få den att lysa upp igen? Det var verkligen häftigt. Har du någon form av koppling till det där skrivbordet och de där stolarna? Är det Topelius den äldre? Är det pappan som huserar i det där rummet? Det var ju ditt arbetsrum. Intressanta indikationer ändå. Kan du flytta din energi igen till någon annan apparat? Kan du komma in i det här rummet? Vi har placerat en EMF på den där lilla barnstolen. Väldigt ihärdigt. Ja, faktiskt. Den är ju liksom riktad mot möblemanget nu mer. Och där rör ju ingenting på sig. Vad försöker du visa oss? Jag tänker, ska vi testa en teori att vi stänger av PMB:n och så ställer vi PRS:en mitt i rummet och ser om energin flyttar sig dit. Det kan vi testa. Ska knäppa av här. Det skulle vara jättehäftigt om du ville visa dig på den här igen. Eller här framför fåtöljen om det var där han rörde sig. Där. Sådär. Nu backar jag in hit igen. Nu får vi hoppas att den där syns i någon fler kamera också. Om vi testar fråga Topelius den äldre. Far i huset. Du lär ska ha gått bort vid en relativt ung ålder ändå. Jag tror att du var 50 år fyllda. Och den där stolen som står precis intill PRS:en, det lär ska ha varit din stol. Jag tror att det berättas att han också spenderade väldigt mycket tid i just den där fåtöljen innan han gick bort. Kan du ge oss någon indikation på om det stämmer? Kan du komma in i det här rummet och ge oss en indikation på fluxen? Eller på EMF? Ska vi testa en diktafonsession? Vi kan testa en diktafonsession under tiden. Jag knäpper igång den här. Ska försöka stå stilla. Har vi någon med oss i det här rummet eller i läkarmottagningen? Vems är den här vaggan? Vem har legat i den? Har vi någon energi som kan ta sig fram till den här diktafonen och säga någonting tydligt åt oss ikväll? Kolla, statiskt! Intressant. Rör du dig vid stolen nu?
så häftigt. Wow! Igen! Och grönt på fluxen samtidigt. Alltså så häftigt. Wow! Tack! Det verkar som att du står kvar. Du rör dig precis framför fåtöljen. Wow. Kan du påverka fler av våra mätare? Den lyser upp för fullt här nu. Alltså ett starkt EMF-fält just där nu. Alltså, Det är wow. nog någonting kopplat till den där platsen eller rummet eller möblerna eventuellt. Det känns väldigt starkt just nu och intressant med indikation på fluxen samtidigt. Ja, verkligen. Vi kan testa spela upp det här klippet också och se om någon röst har fastnat på ljudupptagningen. Stå stilla. Har vi någon med oss i det här rummet eller i läkarmottagningen? Vems är den här vaggan? Vem har legat i den? Har vi någon energi som kan ta sig fram till den här diktafonen och säga någonting tydligt åt oss ikväll? Grönt på fluxen. Grönt på fluxen, men inget så här spontant på diktafonen. Men det känns ju ändå på något sätt lite så här på gång att bli intelligent. Det ger ju ändå svar på tal i en del situationer. Spännande. Verkligen. Är ni flera här? Det är en fråga jag skulle jättegärna få svar på. Någon form av hög ton. Jag hör det, ja. Kommer det utifrån eller? Väldigt svårt att svara på. Jag kan inte lokalisera vad det är för ljud. Hoppas att det här hörs på ljudupptagningen i våra mikrofoner. Ja, Märkligt. jag kan inte heller säga vad det är, men jag antar att det kanske är något utifrån. Möjligt. Vi testar fråga igen. Har du någon koppling till strömavbrottet eller att du har trixat med elektriciteten i det här huset? Förra gången vi skulle vara... Ja, direkt! Grönt på fluxen igen. Oj, vad Så det- intressant. Så det är någon som strulat till det med strömmen här. Ja, det verkar så. Alltså vad är det för Vad ljud? är ljudet? Det är fortfarande... Hoppas att det här hörs. En hög ton. Jättemärkligt. Är det du som gör den här tonen? Är det dig vi hör? Det kan vara någonting i huset också. Tror du det? Jag ska testa gå in hit och lyssna. Alltså vet du vad? Det avtar här. Så det är alltså här. Vad är det för ton vi hör? Ett högt pip. Knappt hörbart, men Kan det vara den här högtalaren? Men den är inte ens igång.
Kommer det från Nu är det jag som påverkar fluxen. värmebatteriet under fönstret? Är det någonting med värmesystemet i huset? Ja, det är möjligt att det kan vara det faktiskt. Okej. Vi kan ju testa. Påverkar du och rött på... Nej, det var jag som påverkade. Okej, det var du. Påverkar du värmesystemet i huset också? Nu har vi också övervak på flygeln, gungstolen och en del av vindstrappan med EMF-er. Så i det bästa av världar så har ju någonting indikerat där under tiden. Vi får helt enkelt analysera filminspelningen. Jag tänker att vi kanske ska börja förflytta oss redan. Jag tänker att vi testar förflytta oss kanske uppåt. Det är ju kanske ändå där. Hoppas vi, tror vi, som man kan uppleva lite andra indikationer eventuellt. Man har ju hört några steg från trappuppgången. Och det var ju också på vinden som det här tragiska händelsen med personen som avkortade sitt eget liv ska ha ägt rum. Så jag tror att vi raskt förflyttar oss ditåt. Vita husets historia så börjar egentligen då på en annan plats än här, för att det här Vita huset har blivit flyttat hit. Och där det här huset stod tidigare, lite längre norrut mot Jakobstad i Sundby. Så det här huset var då en länsmans hus. Och den här länsmannen sägs då ha förkortat sitt eget liv här uppe på vinden. Det finns inte mycket mera detaljer än så om hans död. Men det är någonting som då har förföljt det här huset på så sätt att man var mer vidskeplig på 1800-talet, 1700-talet när det här huset byggdes. Så man trodde att om man flyttar på huset så skulle hans spöke, hans ande inte följa med, att då skulle man slippa den. Så då var det den här kronofogdemannen Karl Basilier som bestämde sig då för att flytta det här huset till en annan plats och bygga upp det igen. Men det gick inte så bra för den här Karl Basilier och han hade nog olika problem med skulder och så vidare. Och när han då hade flyttat det här huset hit och skulle börja på med sitt liv så då var hans pengar slut. Och han har, det finns ännu tecken kvar från att han fanns här i köket här. Bakom så finns inmurat i spisen så finns en tegelsten med hans initialer så man vet att det var liksom, han har satt sina spår här. Men sen så när han i något skede skulle bli dömd och det var de här pengaproblemen så sägs det då att han spårlöst försvann och att man hittade hans käpp och hans hatt nere vid ån. Och sen hade det då spekulerats att om han eventuellt iscensatte sitt eget försvinnande eller vad som sen hände med honom är man inte riktigt säker på, men oturen förföljde nog honom i alla fall och om det då var länsmannen uppe på vinden som förföljde honom eller om det var annars bara dålig tur i livet, det vet vi inte, men det slutar inte så bra för Karl. Men egentligen får vi väl vara ganska glada för det, för om inte skulle ha gått så skulle inte heller familjen Topelius ha flyttat in här och satt sina spår i historien helt enkelt.
så där. Vi har tagit oss upp på övre våningen och just det här rummet sägs ha varit Zacharias Topelius pojkrum, eller där han spenderade mycket tid under sin barndom. Det är ju ett speciellt rum, högt i tak, snyggt, stiligt, ja, gammaldags stil. Jag har jag har tagit på mig en lite varmare jacka också för att det är ännu kyligare här uppe. Och jag sitter med noise cancelling hörlurar. Jag har förberett jag tänker att jag ska testa en Estes-metod här uppe på övervåningen. Det finns ju en hel del att fråga kring här, så vi tänker att Sandra får ställa lite frågor. Och vi ser om svaren eventuellt kommer via den här. Vi har en PRS på golvet framför mig och 2 stycken EMF-mätare här. En på den här soffan och en vid skrivbordet, eller vad man ska kalla det där. Och tänker att vill någon röra sig i de här regionerna och komma genom den här dörren och på något sätt visa sig, så kanske vi fångar det på film i någon kameravinkel. Jag kommer också att lägga igång fluxen här. Sådär. Och vi har också införskaffat utrustning för en SLS-kamera. Ja, precis. Kinecten. Den står här. Ja. Den där kommer vi faktiskt att bygga så att vi ska få den bärbar och kan gå runt med den. Men för tillfället så har vi den kopplad till bärbar dator för att vi ska få bild i den där. Så om vi tittar på bilden så borde jag kanske synas som en... Okej. Grönt på fluxen. Jag tänkte säga att jag borde synas som en grön gubbe i bild. Ja. Och vill någon energi ställa sig eller gå runt bredvid mig här under Estes-metoden, så borde SLS-kameran mappa upp det. Tanken är ju det att den mappar upp mänskliga former och i vissa fall även andar och energier. Ja, den skickar ju ut laserpunkter och mäter avståndet till alla. Men ja, en grön indikation på fluxen redan. Ni får ju hålla koll på EMF-erna i någon kameravinkel, och vi har också övervak både i det här rummet och i det stora allrummet som man kommer upp till när man kommer upp för trappan. Så vi ska testa. Du får köra igång PMB:n där, så ska jag ta på mig hörlurarna. Jag ska starta upp den här också innan jag tar på mig ögonbindel. Jag backar ut härifrån. Lägger igång PMB:n här, riktad rakt in i det här rummet. Ögonbindel på, hörlurarna på, jag är igång. Nu kalibrerar den. Var det ett svar redan? Har vi någon i det här rummet med Jonas? Okej, tack. Är det Topelius själv? Ja, ett svagt svar där. Är det Zacharias? Tystnad. Jag fick ett ord nu. Tystnad? Hörde jag rätt? Sjung. Sjung? Var ska jag sjunga? PMB:n också. Är det Zacharias vi har här? Uppe. Det här har ju varit ditt rum. Oj, en kvinnoröst ljus. Den var tydlig men ja, klar men otydlig, så ska jag säga. Zacharias Topelius så är känd främst som Svensk-Finlands sagofarbror. Han var alltså en liten pojke som växte upp här i det här huset här på Kuddnäs.
Han bodde bara här tills han var 11 år, så därför kallar vi det bara för hans barndomshem. Sen får han iväg och börja sin skolkarriär i olika skolor runt om i Finland. Det som prägla honom. Han var en man med många intressen och många järn i elden. Men det som alltid var viktigt för honom så var skrivandet. Och ända från att han var barn och också hans pappa läkaren, Zacharias Topelius den äldre, så han hade då ett sådant motto att inte en dag utan en rad. Och pappan skrev dagbok och det var någonting som man liksom förde vidare till barnen. Och att det är viktigt att skriva ner olika saker. Och den här lilla Zacharias, pojken, så han var intresserad av småkryp och insekter och han har en insektssamling. Men inte skulle man ju bara ha roligt och inte fick man bara ägna sig åt sina hobbyn. Så för att han skulle få nya nålar till sin samling så behöver han alltså skriva någonting. Skriva en liten dikt eller en historia och så sålde han dem åt mamman eller åt någon annan. Och då som betalning så fick han nya nålar. Så man liksom verkligen uppmuntrar Zacharias från tidig ålder att skriva så mycket som möjligt. Och han skrev sen under sitt liv, han skrev jättemycket dikter, han skrev jättemånga sagor. Och det med sagorna som han kanske är mest känd för oss är att han ville att sagorna skulle vara skrivna för barn, att det skulle finnas barnlitteratur. För tidigare så läste barnen mest vuxenlitteratur. Och sen har han också skrivit psalmer och mycket sånger. Och så han liksom skrev allt möjligt, han var tidningsman och så vidare. Så det här med att skriva var verkligen hans grej. Men överlag är han kanske mest känd för sina olika sagor som han har skrivit. Det var lite aktivitet faktiskt på PMB nu. Intressant. Jag blir otroligt yr här. Någon bekräftade på PMB. Här säger någon. Är det du som påverkar Jonas? Kan du få den att spela i så fall? Okej, tack. Vi har ju sagt hela kvällen, eller ända sedan vi kom hit, att vi har känt oss väldigt så här dränerade eller påverkade. Kanske av energierna här, jag vet inte riktigt, men vi har känt oss väldigt dränerade och trötta. Den bekräftar. Minne. Minne? Vilket minne pratar du om? Har du någonting du vill berätta? Något minne? Alltså, oj vad det gungar. Känns som att sitta i en båt. Står du bredvid Jonas? Kan du ställa dig bredvid? Okej. Kan du ställa dig riktigt nära honom så kanske vi kommer märka av dig. Kan du visa dig som en gestalt bredvid Jonas? En mans röst som jag inte lyckades tyda. Alltså min tanke var att jag ska gå runt i det här rummet. Men det blev ju så spännande med PMB nu. Jag ska i alla fall knäppa igång lite EMF-mätare här. PMB igen. Oj, nu fick jag igen någonting. Någonting starkt men otydligt. Okej. Knäpper igång REM-podden här. Grönt på fluxen. Obehagligt. Här säger en kvinna. Okej. Är ni flera där inne? Okej, tack. Är det både män och kvinnor? Okej. Är det någon ur familjen Topelius här? Okej, tack. Finns det någon annan också som inte har tillhört familjen Topelius som har stannat kvar här?
Okej. Den här Det här mannen... kommer kanske att låta jättekonstigt, men jag fick en ganska tydlig ton av ett piano. En ton. Intressant. Är det du som brukar spela på pianot? Kuusi, säger någon. Finska eventuellt då. 6 på finska, eller gran betyder det också, tror jag. Alltså nu när jag vänder mig om så går PMB:n igång. Är den här mannen som tragiskt nog tog sitt liv Igen här? en stark kvinnoröst. Mies, säger samma kvinnoröst. Okej, det betyder ju man på finska. Och jag frågade ju om den här mannen. Är den här mannen alltså kvar här och har följt hit med huset? Kan du få den att spela i så fall? Alltså jag får jätteont i ryggen. På en gång. Känns det som att jag får någonting på ryska här också? Det jag hörde påminde om ryska. Ja, bekräftelse kanske. På PMB:n också. Är det någon som pratar ryska här? Igen en kvinnoröst, men vad sa hon? Brukar någon gå här uppe? Bland de här pulpeterna och stolarna? Det sägs ju att man ofta hör, eller att man har hört, Seans. seans. Vad menar du med seans? Menar du att det är det vi håller på med när vi pratar med er? Okej. Vi är jättetacksamma att ni vill prata med oss. Så du får jättegärna berätta någonting om ditt liv. Eller den här platsen. Någonting du vill förmedla. Jag får rysningar i omgångar, det kommer och går. Är du och påverkar Jonas? Är du bredvid honom nu? Ett litet svar. Vem är det som brukar gå i den här trappan? Som folk har hört? Känns som att någon rör i mig. Är du framme och rör vid Jonas? Igen någonting ryskt. Kan du säga ditt namn, du som säger något på ryska? Kan du berätta vad du heter? Känns som att jag sitter på helspänn och jag känner mig iakttagen. På något sätt. Intressant men obehagligt. Iakttar du oss? Kanske du har iakttagit oss ända sedan vi kom hit? Alltså, jag får väldigt så här tungt att andas nu. Alltså PMB:n bekräftar igen. Jag får väldigt tungt att andas. Jag blir andfådd. Nästan lite lätt panikslagen. Igen piano hör jag.
Vem är det som spelar piano? Oj. Vem? Och igen piano! I fragment. Är det någon ur familjen Topelius? Ja. Så det är någon ur familjen Topelius som spelar piano. Har det varit ert piano? Det som står på nedre våningen. Har det varit ert piano? Alltså, det är Det verkligen... låter som att en liten flicka ropar på någonting. Vem är den här lilla flickan? Kom du in hit nu? Kan du säga vad du heter? Obehagligt ändå. Är det ett barn här? Okej. Kan du, den här flickan, gå fram och röra vid den där apparaten som står på golvet? Ta tag i den där antennen. Kan du flytta dig dit? Om du går riktigt nära så kommer den att lysa upp och pipa till. Alltså det är verkligen så kyligt här uppe i det här stora rummet. Ja, jag fryser verkligen här nu. Man börjar nästan skaka av hur kallt det är här. Väldigt få ord som jag får igenom. Eller nästan ingenting, men Alltså det har ju varit lite så ikväll. Vi har ju inte fått, vad vi har hört i alla fall, något på spiritboxen. Så vi får ju analysera när vi kommer hem. Men när vi kört liksom öppen spiritbox så har vi inte hört några tydliga ord. Ja, PMB:n bekräftar. Utan det har varit mest aktivitet på andra verktyg. Men om jag testar i alla fall att gå, nu hör jag att PMB:n går igång, men jag går lite hitåt. Finns det någon som brukar hålla till här? Bland de här pulpeterna och stolarna. Kanske den här lilla flickan brukar leka här. 1 år nu. Det där var tydligt. 1 år nu. Vad menar du med det? Är flickan 1 år? Eller vad menar du med 1 år? Ystävä lät det som att någon sa. Alltså vän på finska. Vill den här flickan vara vår vän? Oj, vilka indikationer på PMB. Vill du alltså vara vår vän? Vi vill jättegärna prata med dig. Vi vill inget... Alltså jag måste bara säga, det känns som att alltså jag får en ganska knepigt tydlig känsla av att det är som barn som springer runt mig. Det är obehagligt samtidigt som jättekonstig känsla. Alltså PMB bekräftar det som Jonas säger. Väldigt intressant. Är det barn som springer runt i det där rummet? Runt Jonas? Ja. Är det flera barn? Är det ett barn? Tänkte jag fråga.
Men nu vet jag inte om det var svar på att det var flera barn. Kan du bekräfta om ni är flera barn som springer runt där? Eller är det bara den här flickan? Kom upp eller? Nej, jag är osäker på den där. Kan du komma... Det jag höll på att säga var att om någon är där nere, kan ni komma upp för trappan hit? Strax. Strax. Intressant svar. Okej, så du ska strax komma upp hit. Det var obehagligt. Känner ni till varandra, ni som är här? Bekräftelse på PMB. Är flera familjemedlemmar ur samma familj här? Okej, tack. Kan du flytta din energi ut hit? Kan du påverka de här apparaterna jag placerat ut på bänkarna? Eller vill du bara påverka den där speldosan? Vi kommer ju inte vara här så jättelänge ännu i natt, så om du har någonting du vill berätta för oss så har du din chans att göra det nu. Viska någonting åt Jonas. Berätta någonting om dig själv. Ett kvinnoskrik. Oj, ett skrik. Vem är det som skriker? Och varför? Varför skriker du? En man, nu hann jag inte riktigt med, antingen en man eller hemman. Okej, det verkar som att något av orden var rätt, för vi fick bekräftelse på PMB:n. Men menade du man? Eller menade du hemman? Ja, kanske. Kan du komma och gå i den här trappan så vi hör dig? Eller komma och ta tag i den här antennen på den här apparaten i trappuppgången? Sydden. Sydden, hjärta på finska om jag hörde rätt. Ja, tydligen. Vad vill du säga med det? Vad menar du med hjärta? Har du haft problem med ditt hjärta? Kanske någon sjukdom? Okej. Oj, nu kom någonting. En klar röst, men Har du mamma kanske. Har du gått bort i den här sjukdomen av något hjärtproblem? Eller en hjärtattack? Eller okej. En hjärtattack kanske. Har du dött i det här huset? En mörk, obehaglig röst. Vem är det som pratar med den här mörka rösten? Kom det in någon ny energi hit?
Är det en man? Rött på fluxen. Okej, så det är inte en man. Är det det du menar? Är du en kvinna? Eller är det det här barnet som Vad obehagligt. Vill du inte att jag kommer in till det där rummet? Vill du att Jonas ska vara själv där? Okej. In kanske. In? Eller vill, Jag är osäker. menar du att du vill att jag kommer in? Vänd. Vänd? Hur ska jag tolka det där? Det verkar ju som... Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det där. Det lät ju plötsligt som att jag inte ska gå in dit. Men jag tror att jag ska börja gå in till det där rummet och peta till Jonas. APB:n går igång här nu igen. Men nu tänker jag faktiskt att jag kommer in till det här rummet och petar till Jonas och avslutar den här sessionen. Så om du ännu har något du vill berätta så säg det åt honom nu. Någonting igen, men det var otydligt. Om det var ett nej eller om det var någonting annat. Okej. Men då kommer jag in här. Väldigt otydliga ord just på den här platsen i natt på spiritboxen. Nu kommer jag in här. Nu kommer PMB:n att märka av mig också. Det är bara jag. Vad sa du? Det är bara jag. Ja, den har gått igång så gott som hela den här sessionen. Oj. Ja, vi har fått intressanta svar på den där faktiskt. Okej, alltså, alltså obehagligare än förväntat det här. Ja, Det kändes hela tiden som att någon var runt mig. ja, bekräftelse på PMB:n igen. Den har bekräftat liksom det du har berättat, dina känslor om att du känt att någon är kring dig och sådär och obehaget du kände. Jaha. Det har liksom kommit bekräftelse på den med jämna mellanrum. Har du sett om vi har haft någonting på PRSen eller på fluxen? Inte vad jag har sett på PRSen, men på fluxen har vi fått något. Okej. Intressant. Ja. Ja, ni som tittar har ju fått hålla koll på EMF-erna också. Ja, och på, vad heter det? På SLSen. Men jag tänker att vi avslutar den här sessionen här. Det verkade lite som att energin som är här och påverkar PMB:n inte riktigt vill att vi ska sluta Okej. med den här sessionen. Ja, intressant. Men jag tänker att vi kör någonting ännu någonstans Ja. i huset. Under den här sessionen på vinden så fick vi ju en hel del intressant kommunikation, både genom PMB:n och under Jonas Estes session och även lite på fluxen. Så det var ganska mycket aktivitet just på vinden skulle jag säga. Under den här sessionen så blev det ju kanske mest fokus på att fråga kring det här barnet eller barnen som verkade finnas där
och kring den här kvinnan som Jonas också tyckte sig höra under Ester-sessionen. Så det uteblev kanske en del frågeställningar kring den här mannen som sägs ha hängt sig där. Vi fick ju testa Kinecten också för första gången, men lite oturligt nog så gick ju laptopen in i viloläge efter att den hade stått på ett bra tag. Så tyvärr syns ju inte slutet av sessionen på Kinecten, men ja, otroligt intressant om det eventuellt var paranormal påverkan under den tiden. När vi klippte ihop det här avsnittet så märkte vi också att EMF-erna runt mig vid det här skrivbordet och invid soffan bakom mig gick igång vid ett par tillfällen, och ja, otroligt intressant igen vad det kan ha berott på. Jag fick ju känslan också av att det var barn eller någonting som rörde sig runt mig, och det var faktiskt förvånansvärt obehagligt att köra en Estes-metod där ensam i det rummet. Och jag fick ju också igenom någonting som jag uppfattade som ryska, vilket var otroligt intressant, och jag visste ju det inte då, men det kan ju ha kopplingar till platsen och att det har huserat ryssar här under tiderna också. Nu har vi förflyttat oss till nedre våningen igen och in i ytterligare ett rum på nedre våningen. Det här tror jag kallas för gästrummet. Och det är en otroligt intressant plats. Det finns massor med utrymmen och små rum som man gärna skulle hinna utreda. Det finns sådana här små plakat i varje rum med lite historia och berättelser om rummen och platsen. Och just i det här rummet så sägs det att tsar Alexander den första var på besök hit till Kuddnäs och har övernattat i just den här sängen, vilket är mycket intressant. Så jag tänker att man kanske kan testa efterfråga energin kring en sån händelse. Vi har ju lagt igång några verktyg här redan, en REM-podd och en EMF, men vi har också passerat ut PRSen här, så den ska jag lägga på. Sådär. Och så tänkte vi att vi ställer igång lite verktyg in i det här andra rummet också. Så här har jag en flux jag ska vrida igång. Sådär. Så om någon vill påverka den, svara ja, gå till grönt eller rött för nej. Kommer också lägga PNB:n riktad in till det här rummet. Och kalibrera den. Sådär. Jag sitter med en EMF i handen också. Jag har inte haft något utslag så här ännu, tycker jag. Om jag testar att föra den nära sängen. Om vi testar fråga Alexander, den första tsaren. Finns det någonting kopplat till hans energi kring den här sängen? Någon som vill bekräfta? Kan någon bekräfta att han sovit i den här sängen? En natt i alla fall. Eller jag vet inte hur länge, men medan han var på besök. En natt i alla fall, så säger berättelsen. Kuddnäs, varifrån kommer det namnet kan man fråga sig. Om vi backar tillbaka till 1600-talet och till de tidigaste dokumenten som finns, så ser man att här på gården så bodde Nils Olofsson, och han hade då sitt lilla jordbruk här. Här i Svenskfinland och i Österbotten så har vi förstås många dialekter, och det är från början då ett dialektalt ord, därför att Nils, han kallades för Nissi. Och den här Nissi, så han hade kor, och kor på Nykarleby-dialekt så är kuddor. Så när man skulle fara till Nils på Kuddnäs så sa man att man for till Kuddnissis. Så från att ha varit Kuddnissis hemman och gård, så sen så
med tiden så ändrades det här namnet lite och däremellan så var det kanske Coudnice för att det var lite franskt och fint och sådär. Att det hade lite olika variationer däremellan. Men sen med familjen Topelius så blev det till Coudnäs och så har det varit ända sen den tiden, sen 1800-talet helt enkelt. Det här är lite er sista chans för ikväll nu att kommunicera med oss innan vi åker hem. Så ni får jättegärna göra er hörda om ni vill. Påverka något av de här instrumenten så vet vi att ni är här inne med oss. Den här damen som rår om husgeråd och alla möjliga saker. Vill du göra dig hörd? Har någon följt med oss ner från vinden? Kanske det här barnet, den här lilla flickan. Eller kvinnan. Ja, det är ju fortfarande lite oklart vilka energier. Vi har någonting på statiskt. PRSen. Tack. Kom in hit till oss. Rör i den där metallpinnen. Så kommer vi att höra dig. Alltså väldigt häftigt med statiskt Ja. flera gånger ikväll och i natt. Ja, verkligen. Det är ju egentligen ganska sällan vi får liksom statiskt utslag på den. Ja, det är ganska sällsynt för oss, eller på de ställen vi har besökt och utrett hittills. Är det kanske den här samma energin som vi pratade med tidigare i, vad var det för rum? Var det Alltså mottagningen och den här barnkammaren. Ja, du som visade dig på just den där apparaten tidigare. Är det du igen? Kan du bekräfta på något sätt i så fall? Kan du ge ett utslag på fluxen? Eller kan du gå in i det där rummet, sätta dig i det där vackra möblemanget? Jag tänker att vi kan testa en öppen spiritbox-session här också för att se om det eventuellt kommer igenom något ord. Det har ju varit väldigt tyst på den fronten, i alla fall här på nedre våningen. Du fick ju lite i alla fall under Estes. Något ord fick jag på under Estes, det är ju lite tydligare med hörlurar, men förvånansvärt ordfattigt. Ja, i alla fall här nere på nedre våningen. Ja. Men vi testar en Vi kort testar stund. och ser vad det ger. Vill du göra dig hörd? Kan alla energier som är här i det här huset och håller till på den här platsen, kan ni komma in hit till oss och prata med oss? Visa er på något sätt på våra apparater. Ni får gå fram till vilken ni vill. Är det flera personer som har sovit i den här sängen under tidens gång? Finns det någon som kan komma fram till den här och säga sitt namn? Har du någonting annat du vill berätta? Kanske något som varit viktigt för dig. Eller känner du till något om den här platsen du vill berätta för oss?
Eller i vilket rum befinner du dig? Tycker du om att det kommer besökare hit och besöker Kuddnäs? Finns det någon som har bott på platsen innan huset stod här? Den här energin som verkade ha något emot kvinnor. Förra gången vi var här en kort sväng. Är du kvar här? Igen otroligt tystlåtet på den här, på nedre Ja, våningen. faktiskt. Väldigt lite på övre våningen också. Rött på fluxen. Okej. Jag vet inte, vi missade väl kanske det där Det är när möjligt. spiritboxen var igång, Ja. möjligen. Vi får se om någon av våra kameror har fångat det där exakt när det hände. Alltså intressant. Jag måste bara kolla så att... Nu ser jag att den här kameran som har filmat in till det här rummet har fullt minneskort. Så jag är osäker om det kom med det där utslaget vi fick på fluxen. Men vi får hoppas det. Typiskt, men ja. Alltid något strul med tekniken. Mm. Ja, men vi får klara oss med de kameror vi har. Känns väldigt lugnt här ändå. Många intressanta möbler och detaljer, föremål i det här huset som kan trigga energier eller kan ha en koppling till någonting. Men ja, ganska lugnt just ikväll tycker jag på den fronten. Ja, men jag tror att vi börjar packa ihop och så ses vi om en liten stund igen. Mm. Det är mörkt och väldigt sent och ja, julgranen står på lut här utanför Kuddnäs. Vi har tagit oss ut på trappan utanför den här ståtliga byggnaden. Alltså en väldigt spännande kväll tycker jag ändå med många intressanta svar och indikationer på våra verktyg. Kuddnäs var ju verkligen en jätteintressant plats att få utreda och vi fick ju massor av intressanta indikationer under kvällen och natten och jag hoppas ju på att man någon gång i framtiden ska kunna återvända och ännu försöka få lite mer svar på vad som egentligen huserar i huset.